Nextbase är en av de ledande företagen som gör bilkameror, eller så kallade dashcams. Och de är här och visar upp en kamera som kallas för Nextbase IQ, eller IQ. Den visade de upp på CES i Las Vegas i januari, men nu är det september och den kommer snart ut i handeln. Vi har inte fått något exakt datum, men de har sagt september och det är ju nu. Vad gör den då förutom saker som bilkameror brukar göra, det vill säga hålla koll på vad som händer runt omkring din bil när du kör, om det blir några parkeringsskador eller så? Jo, den ger dig tillgång till funktioner som du normalt sett bara hade fått i en lite dyrare premiumbil av något slag, där du får smarta funktioner som att om den automatiskt känner av om du krockar och då ringer upp SOS. Eller att den kan känna av om du helt plötsligt springer ut någon framför bilen så att den kan hjälpa dig och varna för sådana saker. Och de här funktionerna hör till Vodafones IoT-plattform. Och det är partners till Vodafone som först kommer få tillgång till de här funktionerna. Vilka de är också lite oklart ännu, men mer information dyker säkert upp snart. Om någon är sugen på att uppgradera sin bil.